Hejsan, Bertram Stenlund Fridell här. I den här filmen tänkte jag visa hur man tankar upp klipp som man har tagit, till exempel filmat med sin mobilkamera. Man tankar upp dem till YouTube och sätter ihop dem till en hel film med hjälp av YouTubes verktyg videoredigerare. När jag vill ladda upp ett klipp på YouTube så efter att jag skaffat mig ett konto så klickar jag på ladda upp här uppe. Därefter klickar jag på överför videoklipp. Jag får då upp en liten ruta där jag kan välja mina olika klipp. Här har jag två stycken som jag markerar. Och jag klickar på Open här. Nu tankas de här klippen upp till YouTube. Under tiden så går jag kryssa i olistat. Det betyder att bara de som har en länk till det här klippet kan se. För att just de här delarna vill jag inte att alla ska kunna se, utan det är den färdiga filmen jag vill kunna visa upp sen. Och så får jag vänta på att det här laddas upp. Då har vi tankat upp våra videoklipp och ska nu sätta ihop dem till en hel film med hjälp av YouTubes videoredigerare. Jag klickar här uppe på mitt namn för att få upp en liten lista och klickar sen på videoklipp. Då får jag få upp alla mina videoklipp som jag har tankat upp. Här ser vi, ligger de senaste. Jag klickar sen på videoredigerare här under sökrutan. Och får upp det här verktyget. Här ligger då mina videoklipp. Jag har en yta där jag kan dra de olika videoklippen och lägga dem i en viss ordning. Jag har en litet spår för musik. Och jag har lite ikoner här uppe där jag kan välja mellan videoklipp som folk har lagt ut under Creative Commons-licens. Det finns lite olika musikstycken att välja mellan. Jag kan välja olika övergångar mellan klippen. Och jag kan även lägga på text här. Jag börjar med att ta och dra ner mina videoklipp i den ordning som jag vill ha dem. Jag tar helt enkelt och klickar och drar och släpper. Nytt försök där. Här har jag lagt dem i den här ordningen som jag vill ha. Nu vill jag göra lite snygga övergångar och då klickar jag på ikonen övergångar här uppe. Här finns ett antal olika val man kan göra. Jag väljer crossfade för den tycker jag är ganska enkel och snygg. Och då tar jag helt enkelt och drar ner den övergången och lägger den före och mellan de olika klippen. Och även ett här i slutet för det ska fada ut lite snyggt. Nu kan jag genom att hålla muspekaren över de här övergångarna få fram ett litet i med inställningar. Klickar jag på det så kan jag ställa in tiden, hur lång tid den här övergången ska ta. Jag ändrar den till en sekund här. Och jag gör alltså det på alla övergångarna. Jag vill att de ska vara lika långa. Så. Nu kan jag som sagt välja att lägga på musik på det här eller lägga på text, men jag nöjer mig faktiskt så här. Jag har lite övergångar och jag har de här tre klippen som sen kommer att sitta ihop i en och samma film. Då går jag upp till höger här och klickar i rutan som är ovanför förhandsgranskningen och skriver då ett namn på klippet. Testfilm. Det är så jag vill att min nya film ska heta. Jag klickar sen på publicera. Nu så processas den här filmen, sätts ihop och det tar en liten stund. Under tiden så kan man då ändra namnet och göra lite inställningar här i vad man tycker att det passar för kategori och vilken information man vill ha och så. Man kan även då välja licens här om man vill ha standardlicensen eller om man vill att andra människor ska få använda det här. Och då kan man välja Creative Commons.
Sen eftersom vi hade satt klippen till dolda så syns också här, kan vi läsa under filmen, att bara användare med länk kan se den här filmen. De inställningar kan man göra sen under mina videoklipp.